allihopa. Shit, vad mörkt då. Ja, det är så. Stort tröja på mig idag. Ni ser kanske inte mig så jävla bra, men det får ni tala. Jag sitter här och har typ kommit hem nyss från kören. Och tittar på gamla Eva Adam-serien. Kul. Jag tänkte göra en video, what's in my school bag, typ. För att, ja, jag har inte så mycket för mig just nu. I alla fall, den här brukar jag använda till skolan nu. Tygväska från Beyond Retro. Ser ut så. Vanlig tygväska. Annars brukar jag skifta lite beroende på vad jag har på mig, beroende på vad jag ska göra eller om det är någon speciell typ, om man har mycket böcker och så vidare. Shit, vad brun jag ser. Ja, nu börjar vi helt enkelt. Först och främst har jag min jacka här i, som är ifrån Monkey, från förra året. Shit, den är typ stor som ett tält. Ja, skitstor är den. Det är så jäkla skön på sig. Sen så har jag alltid en hårborste. Vart jag än är så har jag alltid en hårborste i min väska. Som att mitt löshår har en tendens att alltid krulla sig. Eller ja, ja. Fucka upp sig helt enkelt. Sen har jag noter. Jag har alltid noter i väskan. Är det inte från kören så är det från skolan. Och är det inte från skolan så är det för att jag inte tagit ur dem. Typ. Den där var från kören i alla fall. Det här är min plånbok. Det är röskalla på den. Den är från Glitter. Massa saker så. Busskort, alla mina kort, lite pengar och så. Glitter 179 kanske för ett tag sedan. Sen så har jag mina hemnycklar där jag har en liten rosa platta för att man ska veta mina. Och sen har jag en uggla som jag satt på som är från Thailand. Och även en liten sån här grej som också är från Thailand. Sen så har jag ännu mer noter, det är min gitarrläxa. Sen så har jag min skåpnyckel som jag har en liten Pac-Man platta, vad heter det? Pallplatta. Sen så har jag C-vitamintabletter. Som ni vet så är jag helt beroende av C-vitamin. Fast jag har inte ätit några på länge. Det här var Saras läppfil, det skulle jag ge till henne idag men det glömde jag bort. Sen så har jag oftast tuggummi i väskan. Så. Och sen så har jag alltid hörlurar. Och har jag inte de här så har jag såna pluppar. Ska vi se, det här gick så. Ja, de här har jag haft sedan jag gick i typ sjuan. Jag hade sönder mina första, så är det mitt andra par. Som är från Skull Candy. Oj, fick jag hålla så. Så ser man det så här. Det är jättebra ljud de här tycker jag. Många brukar jämt klaga på Skull Candy och bara åh, de är överskattade. Bla bla, men jag tycker de är jättebra. Vad har jag mer? Jag har hårnålar. Läppglans från Pierre Inés Sweetberry. Och ett läppstift ifrån H&M. Och det är väl nu, alltså det är väl det som jag brukar ha med mig. Och sen mobilen självklart, men den filmar jag ju med. Så. Ja. Och idag hade jag även en godispåse. För vi var och köpte det. Och jag brukar ofta ha puder med mig. Och även en kajalpenna eller en eyeliner. Puderborste och kajal eller eyeliner. Det beror lite på hur jag har sminkat mig och sådär. Och vad det är för väder och lite så. Och idag så glömde jag mascara. Det var en så jävla pissdag idag. Men det kan jag skriva om i ett annat inlägg. Men ni får gärna tipsa om andra roliga saker att skriva om. Och nu stängdes tvn av. Men ja, ni får ha det så bra.